Hej! De ska precis äta frukost. Men jag tänkte passa på att berätta lite om oss förpackningar. Jag är Tetra Brick. Jag är bara en av många olika typer av förpackningar som finns. Vissa av oss har man med sig en längre tid. Ta honom där borta till exempel. Han har stått där i snart 3 veckor och bara väntar på att det är lite extra speciella tillfället ska infinna sig. Comme je dis toujours, hein? C'est quoi la définition d'un bon vin? Ça devrait commencer et finir par un sourire. Andra av oss används bara för ett ögonblick. Men de är lika glada för det. Carpe diem! Det vi alla har gemensamt är att vi kan återvinnas. Att vi kan bli något nytt när vi väl är färdiga med oss. Att återvinna är inte alls svårt. Vi gör vårt jobb med att skydda livsmedlen tills ni vill konsumera dem. Sen behöver ni göra ert jobb och se till så att vi hamnar rätt i återvinningen. Ja, det är ni som måste göra det. Vi kan inte göra det själva. Så när ni väl gjort er del av uppdraget och lagt oss bland kartongförpackningar, vad händer sen? Jo, processen är mycket enklare än vad man kan tro. Vi använder mixern här för att enkelt illustrera hur det fungerar. Det här görs ju annars i mycket större skala med stora maskiner på fabrik. Men principen är densamma. Kartongerna mixas tillsammans med bara vanligt vatten. Då separeras materialen som förpackningen är uppbyggd av. Det mesta är papper. Papper! En liten del är plast. Plast? Och en mycket liten del är aluminium. Aluminium! Alla dessa material blir sedan nya produkter, eller ibland energi. Här är några exempel på vad vi kan bli. Hej igen. De nya produkterna kan också återvinnas och bli nya produkter igen. Så, alla vi förpackningar kan återvinnas. Men det är upp till er att se till att det verkligen blir av. Så vänta inte. Ta chansen nästa gång du får den. Första gången man blir ihopvikt är det lätt att känna sig lite platonisk. Jo, men i värsta fall kan man ju alltid bli ihopvikningsmodell. Eller du kan ju alltid söka jobb på plattbanken.